Hej, jag heter Mark-Marie Sinkok, chef på SLU Artdatabanken. Denna fantastiska försommardag är jag på Björkelund utanför Halmstad för att överlämna 2022 års naturvårdspris. Naturvårdspriset har delats ut av SLU Artdatabanken sedan 1997 och i år går priset till Ebba Werner. Ebba Werner har genom sitt arbete med att sprida kunskap om blomrika vägkanter visat att de kan bli blommande resurser för pollinerade insekter som humlar, humlor, bin, fjärilar och skalbaggar. Förutom arbetet med blomrika vägkanter är ett av hennes viktigaste projekt det konkreta arbetet för mångfalden på Naturskyddsföreningens 30 hektar stora gård Björkelund i Halland, där vi är idag. Och det är jättehärligt att få vara här med dig, Ebba, idag. Och en ära att få lämna över naturvårdspriset till dig. Stort tack! Tack så mycket. Jag känner mig både hedrad och inspirerad att fortsätta det här arbetet för mångfalden. Och här står jag ju precis nu då på den fastighet som jag har arbetat med i 20 år. Och jag står också egentligen vid sidan av den blomrika vägkanter som jag har också jobbat för nu de sista 5 åren är det faktiskt. Så att det känns som det här priset lyfter inte bara mig, utan det är ju också då vägkanterna, det är Naturskyddsföreningen, det är just denna fastigheten. Så att jag är väldigt tacksam över detta. Då säger jag grattis, Ebba. Du har precis mottagit SLU Artdatabankens naturvårdspris 2022 för ditt arbete med att bevara biologisk mångfald i Sverige. Och mer specifikt så handlar det ju om ditt arbete med initiativet Blomrika vägkanter. Kan du berätta mer om bakgrunden till det initiativet? Ja, jag är ju biolog och jag har varit ute mycket i landskapet och inventerat växter och fåglar och så vidare. Så att, och när jag läste de här rapporterna från Nordtyskland om att flygande insekter hade minskat så mycket som över 75%. Och i vissa länder var det ju, i England tror jag var 90%. Då, och vi hade ju inga liknande undersökningar i Sverige, men det skulle ju kunna vara liknande siffror här i Sverige. Och då kände jag att det var helt galet, kan man säga, att klippa vägkanterna i förtid, alltså när de står av blommar som finast och när fjärilar och vildbin flyger. Det känns som ett enormt slöseri med liksom den resurs som biologiska mångfalden är. Det är ett jättebra initiativ. Jag tänker, hur upplever du att det har mottagits? Ja, alltså först var det lite trögt faktiskt, även när jag vände mig till Naturskyddsföreningen. Men har jag fått ett oerhört stöd från Naturskyddsföreningen. Och de har ju fört detta vidare nu i den här kampanjen Världens längsta blomsteräng. Och då har de ju fått postkodpengar till detta också. Och det handlar ju om över 14 miljoner kronor som ska utnyttjas i 4 år. Och det känns ju som något oerhört roligt att det nu går vidare och att det liksom får liksom en ordentlig, vad ska man säga, marknadsföring på något sätt. Att det kommer ju då att dyka upp i massmedia på olika sätt. Det här om den biologiska mångfalden i vägkanten som något väldigt, väldigt värdefullt. Jag vet ju att ditt lokala engagemang också får uppmärksamhet i den här Björkelundgården. 30 hektar stor gård som Naturskyddsföreningen driver. Ja. Vad gör ni där? För det är också ett väldigt stort engagemang för att bevara biologisk mångfald. Ja, det är det verkligen. Men det är ju väldigt roligt med detta, för det är ju ett projekt där man ser resultat och vad du gör har någon slags betydelse. Och man samarbetar då i en grupp med likasinnade. Vi kan ha olika intresseinriktningar, men ja, vi har ändå något slags gemensamt mål.
tillbaka till det här initiativet Blomrika vägkanter. Har förväntningarna blivit vad du hoppades på? Eller ännu mer kanske, eller mindre? Absolut, det är fullständigt över alla förväntningarna kan jag säga. Och sen att jag fick sån god kontakt med då Naturskyddsföreningen på riksplanet var ju väldigt roligt och bra också. Det var ju de som sen, och sen tillsammans formulerade vi det här, det som skulle införa att vi skulle få Postkodlotteriet med på noterna. Och sen att det blev liksom en sån efterfrågan på foldrarna. Alltså jag har ju skickat över 15 000 foldrar till olika ställen i landet som man har frågat efter. Och jag har ju också varit aktiv på sociala medier, tror jag har varit viktigt faktiskt. Så det är helt fantastiskt detta nu också. Och inte minst det här att jag nu får ett sånt här fint pris. Jag har ju fått många priser nu egentligen. Finns det någonting du tycker att, jag tänker i det nationella arbetet med att bevara biologisk mångfald, finns det någonting som vi liksom inte gör idag som vi verkligen skulle kunna pusha för? Som man skulle kunna förvänta sig att det här driver, ska vi driva i framtiden? Finns det några sådana saker som du ser? Nej, men jag känner ju alla dessa markerna som var blomrika. De är ju väldigt viktiga, men att ängsbruk tas upp. Och det gör man ju i många kommuner nu faktiskt. Och där ser jag också en intressant koppling, för i vägkanterna, i kommunernas vägkant, alltså de här småvägarna och cykelväg, där finns ju frön som man kan använda till de här ängarna som man nu anlägger. Och då är de ju verkligen av lokalt ursprung. Så återigen vill jag ett stort tack till dig, Ebba, och det arbete du har gjort under väldigt många år.